Glimt Sport presenteras i samarbete med Roums Maskin. Vi tar hand om era fastigheter. Vad säger du om sån här träning? Kul. Lite annorlunda terräng, så det är kul, men det är jobbigt. Men det är roligt med lite ny omgivning. Du har ju inte så många försäsonger i benen, så här, hur känns det? Nej, men det tar på kroppen, men när man ser att det är resultat, allt slit liksom, så blir man bara ännu mer taggad på att fortsätta. Så det är tufft, mental och fysiskt, men när resultaten kommer så är det bara kul. Kom in här förra säsongen och fick göra en del mål och visa framfötterna lite grann, det är lättare. Och när det blir första säsongen också, laddar för nästa? Ja, men det är det väl. Går in i försäsongen med ett bra självförtroende och samtidigt en revanschlust efter kvartsfinaluttaget. Tyckte att vi hade betydligt mer potential än så, både personligt och laget. Så det har gått in i försången med positiva vibbar för mig själv, men ändå en revanschlust. Ni ser det här yngre killarna som du och Johan Nyström här, ni jagar det här veteranerna som är duktiga som Nygård. Ja, vi försöker i alla fall, men idag var gammal äldst. Men ja, vi försöker jaga på dem så gott det går och försöker ta rygg på dem och även pusha på dem. Vi alla ska göra varandra bättre. Det här är tuffa, ett av de tuffare passen. Ja, en av de tuffare varianterna, ja. Vi sprintar ju och det blir ju hög intensitet. Ni har runt 10 veckor här. Hur har du, ja, hur har du lagt upp det? Grundträning första 6 veckorna där vi har kört mycket styrketräning, mycket konditionsträning för att vänja kroppen vid att tåla mycket träning. Sen nu här så går vi in på sån här typ av träning med sprinter och högintensiva explosiva aktioner även i gymmet. Och det har vi kört då i några veckor nu och ska avsluta med det fram tills jag släpper dem på egen träning och sen får de även köra det under egen träningen i juli. Så det är liksom blocket fortsätter ett tag innan de kommer tillbaka då i augusti. Det finns några ruggiga maskiner som Nygård och Peppe Lund till exempel och den yngre jagar. De yngre jagar och de kommer närmare och närmare. Så att snart så flåsar de om Nygård i nacken där. Berätta om dig själv. Ja, 28 år. Jag är ganska ny på ett sätt här i Sverige. Jag har varit borta nu länge. Kommer hem efter 8 år. Utomlands i Nordamerika. Ruggigt laddad. Ser det här som ett nytt, jäkligt roligt äventyr. Känns som om... Jag kan inte säga att de har några bra på gång här i och med att vi vann för 2 år sedan. Men nej, det blir kul att
komma hit och lära känna grabbarna. Både jag och tjejen, vi visste redan innan att vi trivs bra här. Så att, nej, det blir superspännande. Färjestad kom på tapeten, var det enkelt eller? Ja, ganska. Får ju, när man börjar, jag ska inte säga att komma upp i åldern, men det blir mycket att man tänker på sig själv, men även på hur familjen och, nu har jag bara tjej och hund, men hur de passar in i samhället också. Och tjejen, väldigt bra vän med HCL Salva. Så att, nej, det var ganska självklart. Kommer hit här också, du kommer ju få en stor roll här, hoppas vi på. Det hoppas jag också på. Som sagt, jag tror att jag kanske är ett nytt namn för många, men jag vet att Valle Mittell tror på mig och jag tror på mig själv, och det ska bli kul att få komma tillbaka och visa upp sig. Nordamerika då kontra Sverige här då, som hamnar igen. Ja, det enda som skiljer väl är väl att det är mindre rink där borta. Annars är det ganska glasklart. Är det säsong 11, tror jag, och sånt där? Hur känns det i första säsongträningen? Nej, men bra tycker jag. Det är väl som vanligt. Inte svinkul, men det är bara bita upp och förbereda sig på ett så bra sätt som möjligt. Så det, men det är ändå skönt att se hur alla krigare hänger i. Så det, på så sätt är det kul. Kan du ta lokerna på planen, och sen så här är du också stark här i barmarksträningen. Ja, så länge det är rätt korta löpningar så är det bra. Sen såg jag sista när det blev lite längre, då kommer syran och benen stumna, men det bygger väl det också. Det är en yngre som Joel Nyström, han kanske skulle kunna slå dig någon gång innan han flyttar. Ja, jo, det tror jag. De är lätta och snabba och starka, så det är ju svinbra för dem. De utvecklas för varje steg de tar, så det är kul att se. Erfaren i gänget här, vad säger de truppen nu? Ja, men jag tycker det ser intressant ut. Vi har fått in lite spets här på slutet. Thomas, jag vet inte jättemycket om, men jag har hört att han ska vara, ja, men en skicklig spelare som är bra på att passa pucken, bra skott och sådär. Så, stabil backsida, många rutinerade, så det ser hyperintressant ut. En liten revanschugna också. Absolut. Hur länge har du varit i Karlstad nu? Jag har varit här i andra veckan nu, så det är kul att vara här. Kommer lite San Jose och Växjö nu här. Berätta om dig själv. Nej, men en ganska lugn och snäll person skulle jag säga. Så att, inte mycket mer så. Ja, men så spelar du? Center. Försöker vara en bra tvåvägscenter liksom. Både kunna lite på mig, både offensivt och defensivt. Kommer från Växjö här. Vad är det du ska höja till kommande säsong? Nej, men spelet överlag. Jag tycker jag kan bidra med offensivt, som jag gjorde förra säsongen. Så att det, jag tycker det ser bra ut. Vi kommer att få ett bra lag, så det kan bli en rolig säsong. Har du 3 kronor? Har du också känt på en del? Ja, absolut. Nej, men det är för 2 säsonger sedan där, så att det hit vill man ju tillbaka. Vad står ni här då? Den okej? Okay. Nej, det verkar vara jättefin ju. Vi har varit, inte hunnit så jättemycket, men varit runt lite grann och varit på Hammarö och badat och sådär, så det ser bra ut. Och en huvudstad. Exakt. Glimt Sport presenteras i samarbete med Roums Maskin. Vi tar hand om era fastigheter.